Jag kan säga det, för att ha små barn, jag har ju börjat glömma bort hur det var. Men jag har ju några dagboksanteckningar från dimmiga dygn med förkylningar och tänder och ena med andra. Hur klarar ni det då på egen hand? Alltså. Ja, alltså det kan ju vara tufft, absolut. Jag tänker man att det får gå runt här i studion också, det går jättebra. Vi har Johnny i kulisserna som kommer hålla koll. Jag tänker att det blir tufft för alla föräldrar också att ha småbarn. Men det är klart att ta vab och ta alla nätter och sådär. Det är ju en utmaning, det är det ju. Ja, vad tänker du då där när du sitter ensam på natten och vaknar en gång till? Vad tänker man? Alltså när de var spädbarn och vi hade vakna nätter, då skrev vi ju till varandra. Ja, då kanske man råkar vara vaken samtidigt så att man kunde beklaga sig lite. Det är ju fantastiskt. Ja, och jag vet att vi brukar checka varandra så här, är det någon annan som vabbar? Ja, precis. Vad gör ni? Ja. Och du har vidare upptäckt sig själv på tv där också. Ja. Det var ju jätteroligt. Alltså vilket ljuvligt gäng. Ja, nej, men det här vill man ju inte avstå ifrån, eller hur? Nej. Hur tror ni att om ni liksom spanar in i framtiden utifrån de erfarenheter som ni har och er grupp, hur kommer det bli? Kommer alla som vill liksom försöka skaffa barn? Män har ju inte den möjligheten på samma sätt. Men det kommer nog absolut bli vanligare. Och det känns som att alla jag pratar med, från så här läkare till forskare, också är av den uppfattningen att det har blivit vanligare och det kommer nog, det är i alla fall en familjeform som är här för att stanna. Mm. Precis, och det kommer ju inte, såklart inte vara den enda familjeformen, utan vi visar ju mer att det finns. Den finns absolut. Ja, den stora majoriteten familjer är ju fortfarande kärnfamiljer. Ja, och det kommer vi fortsätta vara. Ja. Men om man nu står i begrepp där att kanske ta språnget och våga bli. Och ni säger inte ensamstående föräldrar, utan vad väljer ni för begrepp? Självstående. Självstående. Kalla om man vill bli självstående mamma, vad ska man tänka på? Många säger ju att man ska tänka på att ha ett nätverk. Precis. Mm. Men jag vet att det finns ju väldigt många självstående som inte har så stort nätverk. Som klarar sig inte bra ändå. Så att... Precis, absolut. Samtidigt, för mig har nätverket betytt väldigt mycket. Ja. Så att det är verkligen en fördel att ha ett nätverk. Sen behöver det inte vara stort, men man behöver ha människor runt omkring sig som kan ställa upp. De kan flytta till Hägersten. Precis, det kan man göra. Men det måste ju betyda någonting för barnen också, att familjer ser ut på många olika sätt. Ja. När de växer upp så kommer de ju inte vara ensamma om den konstellationen. Precis.